Vi fortsätter på vårt lilla projekt och nu ska vi se om vi kan få några strålar att fungera här. Min fps kontroller vi tar och döper om den där till Player istället och så tar vi och taggar den som just Player så det där är ordning på. Det som vi kallar för plain kan vi döpa om till Marken. Och det som är våran kub här det är ju våran hylla att sätta burkar på så vi kan döpa den till Hylla så får vi lite ordning på torpet här. Min player vill jag ju ska kunna hantera saker och ting. Han ska kunna skjuta strålar bland annat så för att se om vi kan få till det här att fungera så tar vi och gör oss ett skript. Vi behöver ju skjuta strålar i skript så att säga. Vi gör oss ett skript som vi kallar för Play controller. Och Och eh, vi tar och snyggar till våran lilla Asset så gör vi en eh, ny katalog som vi kallar för scripts och i skript katalogen lägger vi in vår Player controller och eh, tittar på hur den där ser ut. För att kolla om det här fungerar så tar vi i update-funktionen och detekterar om vi får en mus-3 nedtryckt eller inte. Under input finns det en funktion som heter Get mouse button down som reagerar om vi har en musknapp nedtryckt. Get mouse down vill ha en integer och då vet vi att 0 betyder den vanliga vänsterklicken. 1 betyder att vi kollar om högerklicken var nedtryckt och 2 om mittenknappen var nedtryckt. Det vi vill kolla är om någon har tryckt på FIRE-knappen. Om vi detekterar det där så börjar vi med att se så att allting fungerar genom att skriva ut exempelvis button pressed och vi sparar det här skriptet. Återvänder till Unity. Kör vår scen. Och vi ser att vi kan titta runt och klicka med knappen och texten dyker upp här nere, button pressed. Bra, då vet vi att det fungerar än så länge. I spelet så vill jag ju ha ett crosshair i mitten utav skärmen och det är ju det här crosshair som jag ska sikta med. Så vi tar och ritar ett lätt litet crosshair. Hoppa till GIMP och skapar oss en ny bild. Det här ska bli en liten bild som innehåller ett crosshair. Jag gör den här bilden 8 gånger 8 pixlar stor och ser till att resten är transparent. Sådär! Zoomar in en aning i den här bilden och eh, vi tar och ritar vårt Crosshair med en penna som är eh, en bred. Och Vi tar helt enkelt här och eh, ritar lite pixlar här i en fyrkant. Jag börjar med att rita en svart pixlar i en fyrkant men tänk dig på att eh, om vi nu siktar på någonting som är väldigt mörkt så är det oftast bra att ha en liten ram med ljusa pixlar runt omkring här så att oavsett om vi tittar på någonting som är väldigt ljust eller väldigt mörkt så får vi lite kontrast i det. Jag tycker det där Crosshair fungerar alldeles strålande. Vi tar och eh, exporterar ut det där under Arkiv och eh, exporteras om. Så tar vi oss till katalogen där vi har vår burkskjutare. Under assets så har vi... Jag vill göra mig en ny katalog. En katalog som vi kallar för Textures. Vi kommer inte att ha så många texturer så vi kan kalla den för Misk. I den här MISC-katalogen så skapar vi oss en crosshairs.png. så har vi den där. Exporterar den där bilden och eh, om vi hoppar tillbaka till Unity så bör vi nu här ha fått en katalog som heter misk med vårt Crosshair. Det här Crosshairet vill vi inte använda som en textur. Det här Crosshairet vill vi använda som en Sprite. Vi ser på inställningarna här, allting ser bra ut. Vi behöver inte gå in i någon Sprite Editor därför att vi använder nu en Single Mod Sprite. Den här bilden innehåller en stycken sak bara så vi trycker på Apply-knappen där för att tilldela vårat Crosshair att det är nu en Sprite. Det ska nu synas på skärmen också så det vi gör är att vi tar och säger Create, UI och Image. Vi får då upp en bild som vi ska kunna använda här. Pivotpunkten för den här bilden vill jag ska vara i mitten. X och Y-koordinaterna ska alltså inte vara någon annanstans än 00. Pivotpunkten är ju i mitten av skärmen. Det har jag ju valt där. Och eh, X och Y-differensen ska då inte vara någonting däremot. Jag vill använda en bild och bilden har jag. Det är min crosshairs. Så jag drar crosshairs till vilken Sprite som ska användas. Det där ser bättre ut än, <laughs> det där ser värre ut än det är. Bredden på den här bilden, om vi tittar på vår bild så ser vi att bilden är 8 x 8 stor, Så det måste ju återspeglas i hur stor den här ska vara. Så jag fyller in 8 gånger 8 stycken pixlar. Pivotpunkten på den här bilden är upp, eh, nere till vänster. Så att verkligen få den här på rätt ställe. Så behöver jag skjuta den 4 pixlar eh, uppåt och åt höger. För att det här verkligen ska stämma så att säga. Så där. 8 gånger 8 stor är den och... Eh, nej, den ska uppåt. 28, 28, just det. Unity gissade det rätt från början. så där nu har vi oss ett crosshair mitt i bilden. Vi tar och ser om det där fungerar så vi trycker på play. Och jajamensan, allt eftersom vi rör oss i våran lilla värld här så flyttar sig detta crosshair. Vi snappar upp när vi trycker på en knapp och allting är frid och fröjd så vi kan hoppa där ur. Nu ta och skapa mig en stråle. Illustrera lite hur det där fungerar så får vi väl starta... Eh, startar och gör en ny bild i GIMP. Strålar fungerar på det här sättet att vi har våran gubbe här. Vi tar och drar upp storleken på penseln en aning så det syns bättre. Sådär. Vi har en gubbe. Får får ursäkta mina fantastiska ritkunskaper här. Vi har en gubbe och eh, vi vill ju att den här gubben ska skjuta en stråle. Här borta kan vi ha en eh, kub exempelvis. Och eh, vi vill att gubben ska skjuta stråle på den här kuben. Den här gubben som vi har, har ju här någonstans uppe i ögonhöjd en kamera som tittar på vad kameran ser. Vi har någonting som kallas för near-clipping-plane här också som vi kan sätta på kameran hur eh, avståndet vi vill inte att man ska kunna se någonting som är närmare än 0,3 Unity-enheter som start så att säga. Det vi vill och det vi ska snygga till och fixa till är att skapa en så kallad Ray. Och en Ray skapar en stråle i Unity och det som händer är att den här strålen utgår ifrån mitten på kameran och skjuter så att säga en stråle, eller drar en stråle, rättare sagt, rakt genom kameran och riktningen på den här strålen är rakt fram. Alltså rakt fram utifrån det som kameran ser. Där skjuter vi en stråle. Den här Rayen som vi skjuter iväg kan vi då skjuta iväg på flera olika sätt men det vanligaste sättet är att vi säger Raycast och det Raycast gör är att den returnerar den punkten där vår stråle träffar. Så i det här fallet träffar vi strålen här borta och vi kommer att få information om den där punkten och den informationen lagras i en variabel som heter Hit Info. Vi får massvis med information om punkten som vi träffar med. Vi får reda på vilket objekt som vi har träffat och så vidare och så vidare och så vidare. Det finns en annan funktion som heter Raycast All och eh, låt oss nu säga att vi har ett eh, träd som står här. Blommar så fint. Eh, vi har eh, ett hus som står här mitt i vägen för vårt skott. Raycast All, den varianten som heter All kommer att skjuta en stråle från kameran och genom hela scenen och returnera en array av alla objekt som den träffar på vägen. I det här fallet så kommer vi att få en array bestående av, vi har träffat ett träd i den där punkten, vi har träffat ett hus, där på ytterväggen, där på innerväggen, vi har träffat en låda och strålen liksom bara fortsätter genom hela världen. Den har inget slut så att säga. Så Raycast All ser till att ge oss en array av alla objekt den träffar. Medan den vanliga Raycasten kommer att sluta vid första objektet den träffar på och returnera information om det objektet som den träffade på. Skillnaden då är att Raycast All funktionen ser då till att ge oss en ray, alltså information om alla saker den träffar gentemot sin resa genom universums alla hörn. Men det vi vill ha i det här fallet är en ray som helt enkelt bara berättar vad det är för objekt du träffade. Vi öppnar vårt Player Controller script och vi ska nu ta och skapa oss den här Ray. Om man har tryckt ner musknappen då vill vi ju att saker ska hända så vi tar väl och skapar oss vår Ray. Rayen ska utgå någonstans ifrån och då brukar man använda camera.main. Screen point to Ray. är jättemycket här. Så, våran Ray är camera. Main. Screen point to ray. Screen point to Ray är alltså då kamerans placering och vi vill ha då en, en vektor 3 som ska gå härifrån. Om vi tittar på funktionen Screenpoint Ray så vill den då ha en position. Vi kan då välja och skapa oss en vektor 3 och den här vektor 3 kan ju naturligtvis utgå varifrån som helst. Men vi vill ju att våran linje, våran linje som vi nu ska rita upp, den här linjen ska ju utgå ifrån mitten på skärmen. Så vi behöver ta reda på i X och Y-koordinater var någonstans är mitten. Vi behöver inte fundera på några Z-koordinater. Z-koordinaten den ignoreras ändå av Unity. Så vi behöver ta reda på var är mitten på skärmen? och Vet vi bara hur många pixlar hög och hur många pixlar bred skärmen är så kan vi ju dela det på två och där har vi vår mittpunkt. Så om vi säger ”Camera.main”, alltså vår kamera och väljer ”Pixel width och delar det där med två. Då borde vi ha fått ett X-värde som är precis i mitten av skärmen. Vidare gör vi samma sak med Y-led. Camera, Main, Pixel, Height. Genom två. Det där borde ge oss exakt rätt koordinat i X-led och Y-led. Z-led ignoreras av Unity, så där kan vi ge en nolla eller liknande. Vi har nu skapat oss en ray på det där sättet. Nästa sak som vi vill ha är information om vad vi träffade. Så vi skapar oss en så kallad raycast hit som är information om det vi faktiskt träffade och vi kallar den där för vår hit. Det är alltså den punkten vi träffade på så att säga. Dags att skjuta iväg strålen. Vi kollar vad som hände genom att kontrollera physics.raycast. Vi kan här skjuta iväg en raycast eller en raycast all om vi vill ha information om alla saker som träffas på vägen. Det Raycast vill veta är den ray som vi skapar oss av och sedan kommer informationen vi får tillbaka. Den sparas som en out och den outen sparar vi i hit. Jag gillar för övrigt inte det här skrivsättet. Normalt sett vet ni så brukar funktioner på det sättet fungera att eh, vi skapar oss någonting. Vi har en funktion med viss indata och returnerar från den funktionen någonting. Vissa av funktionerna ger oss istället en out-parameter. Det är alltså en in-parameter till funktionen Raycast och i den här in ”Hit” sparar vi information. <coughs> Sorry. Vi sparar information i den där och det är klart bakvänt och jag gillar inte riktigt det sättet att skriva det på. Men jag tycker vi tar och ser om vi träffar någonting. <coughs> Våran HIT innehåller ju information om massvis med saker. Så jag tycker vi tar och tittar på HIT.COLLIDER.NAME och skriver ut det som våran COLLIDER träffade på. Vi skapar oss alltså en... När vi trycker ner knappen, husknappen, skapar vi oss en RAY. Vi skjuter iväg våran Ray med hjälp av Raycast. Vi sparar information om punkten vi träffade i den här Raycast hit som vi kallar för hit. Och sedan så debuggar vi ut eh, vad heter den kolliden som vi träffade på. Vi sparar, återvänder till Unity och provar vårt spel. Om vi tittar eh, längst ner. Låt jag stänger av det där och avmarkerar vår player så att vi inte har något objekt markerat. Eh, om vi tittar här nere så står det än så länge ingenting. Om jag trycker på knappen så står det att jag träffade marken. Om vi går närmare här så ser vi att om jag trycker igen, klick, så träffade vi hyllan. Och om vi går upp dit och skjuter på burken så träffade vi burk. Mycket, mycket bra! Så, vårt skript kan alltså skjuta iväg en Ray. När vi hoppar tillbaka till Månad Om vi trycker på knappen så skapar vi oss en stråle och strålen utgår ifrån mitten på kameran. Och, eller den utgår från kamerans position och mer exakt så utgår den ifrån centrumpunkten på skärmen i X-led och i Y-led. När vi trycker på knappen så skjuter vi en stråle. Här har vi skapat oss våran stråle och med hjälp av physics.raycast så skickar vi iväg våran ray. Vi kan inte se rayen eller något liknande men det finns en ray där. Så med de där kodraderna har vi faktiskt skapat oss möjligheten att kunna skjuta iväg en ray ifrån vår spelare som till och med har ett Crosshair i mitten av skärmen. Vi kan se om det går att skoja till det här ytterligare i nästa del.